Kristus frid mina älskare. Genom smörjelse av Guds heliga ande och i kraft av Herrens namn, halleluja. Vi ska förkunna här i Sergels torg-plattan i Stockholm om Herrens namn. Det namnet som är över alla andra namn, och det är bara i namnet Jesus Kristus finns det frälsningen. Amen. Jesus är Herren. Så många gånger, egentligen man vet inte hur många gånger, har en och andra hört att människor säger att Jesus är Herren. Och vissa liksom tänker att det här är bara ett vanligt ord. Men man förstår inte djupligheten av innebörden. Vad betyder att Jesus är Herren? Mina älskade, genom tiderna har människorna åkallat på olika personer och på olika saker och sökt efter massa saker. Det här är vem människan är. Hela tiden människan letar efter meningen och målet med livet. Människan letar efter sin identitet. Människan letar efter någonting som kan fylla människans tomhet på insidan. Efter kärlek, frid, glädje. Efter vad som helst som man ska kunna få ta i för att kunna tillfredsställa ens själ. Och då söker man efter massa saker. Och man letar och letar och söker. Och vissa börjar kalla. Och då dyker upp en person i ditt liv. Eller någonting. Du har en bok som du läser. Och säger till dig. Ja, men kalla på denna personen. Eller kalla på denna guden. Eller sök den här guden. Eller kom och gör de här gärningarna. Eller kom och gå efter den här massa religiositet. Eller gå efter den här religionen. Eller de andra religioner. Och så vidare. Och du hör så som de hörde tidigare genom tiden, och det här är vad som händer. Och då är du sökande. Är du verkligen sökande efter sanningen, min vän? Idag jag talar med dig, du som söker efter sanningen. Du som vill på riktigt bli fri. Du som på riktigt söker efter meningen och målet med livet. Varför kom du till? Varför finns du? Vad är du på väg exakt efter döden? Det är det jag pratar med, min vän. Du som vill bli fri på insidan. Jag vet inte vad du har satt dig i för situation. Eller vad du går igenom idag. Jag har ingen aning egentligen vad du bär på. Och hur bunden du är av massa vanor. Och massa saker och tankesätt och massa gärningar som du gör. Och du försöker på en eller andra sätt komma ur denna vana. Eller oavsett vad du lider av, så märker du efter en liten stund du börjar fastna på en ny grej. Och du börjar bli bunden av en ny grej. Och den här tyngden, istället för att den ska bli mindre och lättare, den börjar öka och bli tyngre och tyngre. Det är därför idag jag pratar med dig. Du som vill ha sann kärlek, sann frid, sann glädje. Du som plågas av självmordstankar. Du som känner att livet har inte någon mening, det finns ingen glädje. Oavsett vad du gör och vad du åstadkommer, du misslyckas. Och det känns som att det är en bedrövelse inuti dig och osäkerheten fördär dig. Så du försöker bara sticka från verkligheten till att sova mer. Eller till att börja dricka alkohol. Eller börja till exempel ta droger. Eller byter medicin till en annan medicin, och du försöker bara testa medicinerna som psykologerna ger dig. För att du försöker komma ur din djupa depression och ständigt ångest och självmordstankar och rädsla och förvirring och osäkerhet. Och allt som du känner att du är trasig på insidan. Så du, istället för att du ska vända om till sanningen, du bara fortsätter att tro på lögnen. Och till slutet du orkar inte längre. Och så känner du bara, men varför kom jag till? Jag borde inte ens komma till. För det finns ingen mening med allt det jag gör. Och allt det jag åstadkommer. Så min vän, idag vill jag bara säga till dig. Känslorna kommer aldrig att rädda ditt liv. Hör du som har öron att höra. Oavsett vad du känner eller inte känner. Det är inte det som kan ge dig meningen och målet med livet. Det är inte det som kommer ge dig din sanna identitet, vem du är, varför kom du till,
Och varför existerar du? Och vad är du på väg efter döden? Det är inte pengarna, att du måste komma mera pengar som kommer att rädda dig. Och det kommer ge dig lycka på en eller andra sätt. Det är inte det, min vän. Och det är inte människor. Det är inte på grund av vem du umgås med eller inte. Eller vilket ställe du är på. Eller vilket jobb du har. Eller vad du äger eller inte. Utan Bibeln säger i 10:13, lyssna du som har öron, i Romarbrevet står det så här: var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Vem har du kallat på? Dina gängmedlemmar, för att de ska rädda dig, de ska ge dig en femma och en tia och du är slav under droger. Vem har du gått och anslutat dig, du blev stämplad av och du kan inte komma ur längre? Eller din alkoholdrickande, eller sexuell omoral, eller dina droger som du byter från drog till drog, drog till drog, och du kan inte komma ur längre. Du försöker bara få glömma bort allt det som har varit, men egentligen det blir bara värre och värre, det blir bara tyngre och tyngre. Och till och med det finns så många idag som är missnöjda med hur de ser ut. De är inte nöjda med hur de ser ut. Vissa är inte nöjda med deras hudfärg, med deras storlek, med deras vikt, vad de kommer från eller vad de har. Men det är inte det som kan ge dig liv. Det är inte det som kan ge dig kärlek och frid och glädje. Utan det är en sak som kan göra det. Herrens namn. Vad för något? Herrens namn. Bibeln säger att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. Jesus är Herrarnas Herre. Och låt honom vara. Jag kommer binda de andarna under blodet i Jesu namn, Satan. Halleluja, Satan har ingen makt. Jesus har all makt. Jesus har all makt. Jesus har satt Satan till en utlöje. Och Jesus har besegrat djävulen genom korset. Och i namnet Jesus Kristus viker sig alla under andan. För det finns makt i namnet Jesus Kristus. Det finns helande i namnet Jesus Kristus. Det finns frihet i namnet Jesus Kristus. Det finns förlåtelse och upprättelse och befrielse i namnet Jesus Kristus. Min vän, hur många har inte du lutat dig emot? Din pappa eller din mamma, din partner, din man eller din kvinna om du är gift. Vem, dina vänner? Vem lutar du dig emot? Du säger, jag lutar mig mot mig själv, ingen av de här. Du kan inte rädda dig själv. Du kan inte frälsa dig själv. Du vet mycket väl att det jag talar, det sticker i ditt samvete. Du vet mycket väl att det jag talar, det är sanningen. Och du vet hur det känns inombord när du hör sanningen. När ljuset kommer över ditt liv och uppenbara mörkret du lever i. Du ska veta, min vän, att profeterna i Bibeln, lärjungarna och apostlarna i Bibeln, allihopa har blivit frälsta och räddade på grund av namnet Jesus Kristus. För att Jesus är Yahweh, Adonai, Al-Shaddai. Han är A och O, begynnelsen och änden, den som var och är och han som kommer. Herren Jesus Kristus har all makt till att kunna frälsa dig, ge dig nåd, kärlek, frid, glädje, förlåtelse. Hur länge ska du fortsätta att vara vilsen och självcentrerad? Hela tiden du tycker kärlek, du tycker uppmärksamhet, du tycker frid och glädje. Och du försöker göra allt för att åstadkomma det här och du misslyckas gång på gång. Och på grund av att du är så stolt och högmodig, du kan inte bekänna det här och vända om till Jesus. Men idag vill jag bara säga till dig en sak. Jesus kan rädda dig oavsett hur mycket du har förnekat honom. Oavsett hur djupt du lever i synd. Jesus kan ta dig och rädda dig och frälsa dig. Jesus kan möta dig. Min vän, det står om Herren Jesus Kristus att alla som rörde vid honom, det där står i Bibeln, de blev helad. Jesus Kristus, genom kraft av hans ord, för han är Gud och Herren och skapare, han befriade människor från onda andar. Han mätte de hungriga och gav av dem att dricka, de som var törstiga. Och försvarade faderlösa och änkor. Och de som ingen ville vara med, han gick och var med dem. Han befriade människor från döden och syndens slaveri. Och förlät människors synder. Och Bibeln säger, Kristus Jesus är igår, idag och för evigt.
Herren Jesus kan möta dig där du är, oavsett hur hopplöst du känner dig, oavsett vilken rädsla du lever i, och du är tvungen att göra det du gör och säga det du säger. Du är tvungen, du märker du kan inte komma ur på grund av rädslan. Och du agerar på grund av rädslan för vad de andra kommer göra med dig om du vänder bort från dem. Idag vill jag bara säga till varje person som lever i missbruk av droger och försäljning av droger. Varje person som lever i synd av, inte bara detta utan av drinkeri, hat, bitterhet, sexuell omoral, homosexualitet, spelberoende, hämnd. Och de som har gjort abort, de har mördat ett liv, de har släckt ett liv. För i den sekunden ägget av kvinnan träffas av, ni vet vad jag pratar om, då blir det liv. Då blir det liv, det är ett liv. Så det, när man gör abort, det är ett mod. Pedofili, det är synd. Våldtäkt, det är synd. Min vän, vi allihopa har syndat och förlorat härligheten från Gud. Hur kan du röra Herren Jesus Kristus idag? För du ser inte honom på ett fysiskt sätt. Hur kan du ta emot Herren Jesus Kristus? Hur kan du bli frälst? Bibeln säger var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Mina vänner, namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. Bibeln säger, men åt var och en som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Oavsett vem du än är, min vän, du har en tro. Men har du denna tron som kan säkra plats i himmelen för dig när du dör? Har du denna tron som gör att du tar emot kärlek från Gud? Kärlek som är gränslös. Kärlek som är ovillkorlig. Kärlek som aldrig upphör. Kärleken som inte söker sitt och inte självcentrerar. Kärleken som offrar. Kärleken som inte gläder sig över orätten utan den gläds med sanningen. Och den upphör aldrig och den hoppas allt. Min vän, hur lever du? Min fråga är till dig, hur lever du och hur mår du? Springer du fortfarande till dina vänner för att du vet inte var du ska ta vägen? Springer du fortfarande till massa sidor på internet för att du vet inte hur du ska fylla den tomheten? Byter du ditt utseende och du tror att det här kommer att ge dig liv, att du kommer vara nöjd med dig själv? Idag vill jag bara säga till dig, om du verkligen av hela ditt hjärta och kallar Herren Jesus Kristus, du kommer bli frälst. Bibeln säger, tro på Herren Jesus Kristus så ska du bli frälst. Vad innebär att tro på Herren Jesus Kristus och jag blir frälst? Det innebär att han räddar dig från slaveriet av onda andar. För att du är slav under onda andar. Och du är slav under synden och du lever i mörkret. Du fortsätter att vara så tills du väljer. Hör du som har öron att höra. Tills du vad? Tills du väljer, för du har frivilliga. Att vända om till Herren Jesus, bli försonad med Gud och bli renad och helgad genom Guds heliga ande och Jesu dyrbara blod som rann på korset. För Herren på korset sa, det är fullbordat. Det är fullbordat. Priset för våra synder är betalt genom Jesu blod. Det finns ingen annan som kan rädda dig eller frälsa eller ta dig till himmelen. Eller göra av dig en ny människa, eller försona dig med Gud och skapa dig på nytt förutom Herren Jesus Kristus som har all makt och han har fullbordat allt på korset. Alla andra som kommer och förkunnar för er annat än det som står i skriften, fullbordan av profeterna och lagen, Herren Jesus Kristus, alla som utgår från detta och berättar något annat, de ljuger. Jehovas vittne, de är inte kristna. Mormoner, de är inte kristna. Adventister, de är inte kristna. Ge akt på vad jag säger till er. För Jehovas vittne, de har en falsk översättning från grundtexten. Jehovas vittne, de förnekar Jesu Kristi gudomlighet. Det gör som säger att han är en ängel. Allihur. Det är därför Hebreerbrevet, det säger, Gud säger till vad? Han pratar om sonen. Åh Gud, din tron. Fadern kallar sonen Gud. Och det är inte en liten g, det är ett stor g. För att vi tror på treenigheten, Fadern och sonen och helig anden. Det är en enda levande sann Gud. Han är existerande av sig själv. Där har vi Fadern.
talande genom sitt ord, där är sonen, levande genom sin ande, där är heliga anden. Och eftersom att Jehovas vittne förnekar treenigheten att det är en gud, de inte kristna, det är en antikrist ande. Mormoner är en antikrist ande. Adventister antikrist ande. Islam är en antikrist ande. New Age är en antikrist ande. Och allt annat, oavsett vilken tro man har, när man förnekar Jesu gudomlighet och hans herrdöme och vad han har gjort för oss på korset, och bara i hans namn, i namnet Jesus Kristus, och i det han har gjort, när man vänder om till honom och tar emot honom, man blir frälst. Det är därför Bibeln talar om när man tog emot Herren Jesus Kristus och därefter de lät sig döpas i Herrens namn. Vad betyder att de lät sig döpas i Herrens namn? Det betyder Herrens befallning. Vad hittar vi den här befallningen någonstans? Det står i evangeliet. Det kan du se den. I Matteus och i Markus, i slutet av kapitlerna. Han sa gå ut till hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen och döp dem i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Och lär dem allt vad vi har lärt er. Och det står också i Bibeln, den som tror och låter sig bli döpt ska bli frälst och den som inte tror ska bli fördömd. Och Bibeln säger, detta är domen att ljuset kom till världen, men människorna valde mörkret för deras gärningar var onda. Så var försiktiga för att Herren Jesus Kristus berättade att efter honom kommer komma falska profeter. Hur kan vi veta att det är en falsk ande, en lögnens ande, en djävulens ande, det är en falsk profet och det är en falsk lärare. De förnekar Herren Jesus Kristus. Det är inte alla som säger Herre, Herre innebär att de har relation med Herren vår Gud. Det betyder inte att de är pånyttfödda och en ny skapelse och de har den heliga ande i sig. Varje person som har den heliga ande, sanningens ande i sig, bekänner att Jesus är Herren. Det är därför det står, ingen kan säga att Jesus är Herren utan den heliga ande. Guds sanna heliga ande proklamerar och uppenbarar att Kristus Jesus är Gud. Och han har all makt. Det kommer komma en tid. Och då Herren Jesus Kristus kommer att komma i hans andra ankomst. Och då är det sent att vända om. Lyssna du som har öron att höra. Hör. På domedagen det är sent att säga förlåt till Jesus. På domedagen är det sent att ångra sig. För då är det över med Guds nåd och hans barmhärtighet. Då stängs dörren. Men Bibeln säger idag är frälsningens dag om ni hör Herrens röst för härden till era hjärta. Jag vill bara säga till dig vem än du är som hör mig idag, min vän. Jesus kan rädda dig, Jesus kan befria dig. Jesus kan förlåta alla dina synder. Jesus kan ge dig nåd, kärlek, förlåtelse, helande och upprättelse. Det är det enda du behöver göra om du har svårt att tro på det jag säger till dig. Prata med Jesus direkt. Våga göra det. Hur många har du kallat på? Hur många namn? Hur många personer har du lutat dig emot? Hur många saker har du inte försökt i ditt liv och kolla vad du har åstadkommit? Du säger till mig, ja jag mår bra, det känns alltid okej. Det där är din stolthet min vän. Om allting är okej och om du mår bra, varför fortsätter du att söka efter det du har enligt dig? För du säger att du har det du vill. Så varför söker du efter det? Varför söker du efter det? Den dagen Herren Jesus Kristus kom in i mitt hjärta. Jag blev fri från droger och försäljning av droger. Jag blev fri från kriminalitet. Jag blev fri från hat och bitterhet. Jag blev fri från rökning och drinkeri. Jag blev fri från snus. Jag blev fri från sexuell omoral. Jag blev fri från självmordstankar och djupa depressioner. Jag blev fri från prestation. Herren Jesus sa i Bibeln, om nu sonen gör er fria, då är ni verkligen fria. Min vän, du kan bli fri. Djävulen ljuger och lurar dig. Och han säger till dig, det är inte sant. Utan du kan inte komma ur, du måste fortsätta på det här sättet. Det stämmer inte. Det stämmer inte för att Jesus kan göra allting nytt. Jesus sa i 8:12 i Johannes evangeliet. Sedan Jesus talade och sa det till dem, jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Men Satan är en fallande ljusets ängel. Han lurar dig min vän. Han ljuger för dig. Han talar också. Men han talar fördärv.
han talar hopplöshet. När djävulen talar, du sätts bara i prestation. Du vet inte vad du ska ta vägen och du blir livrädd. Och det blir skräck i ditt liv. Det där när djävulen talar. Djävulen när han talar, han säger till dig, jo, öka på dina böner. Öka, du måste be mer, du måste fasta mer. Du måste göra massa religiositetssaker, du måste bli en bra person. Kämpa på, och Herren är Gud. Och han är en god Gud, han kommer att förbarma sig över dig. Det stämmer inte, det är lögn. Det är därför du presterar och du presterar och du presterar och du gör allt vad du vill. Du fortsätter efter massa religion här och där. Men när man frågar dig, vad ska du hamna efter döden exakt? Vad säger du? Du vet inte. Du säger antingen här eller antingen där. Ordet antingen är inte säkerhet. Vad för något? Ordet antingen här eller där, det är ingen säkerhet. Ordet kanske är ingen säkerhet. Det är osäkerhet. Men lyssna på vad Herren Jesus sa i Bibeln. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig, även om en han dör, ska han leva. Vad betyder tro på honom? Ta emot honom. Hur många människor idag har inte kunskapen om vad Bibeln säger? Om Herrens ord. Hur många idag har inte så många församlingar över hela jorden kunskapen, eller de som inte även går till församlingen, de har kunskap om att Jesus är Herren och han har all makt och han är Gud. Men de tar inte emot honom. Det är därför de förvallas inte. Idag vi ser människor på social media. De vittnar om Herren Jesus. Och då står de där nakna. De står där nakna. De visar upp sig. De visar upp sig och kvinnor rör sig på ett vidrigt, äckligt sätt. Och de har inte helgelse i deras klädsel. Och de kallar sig kristna och de till och med nämner Guds ord. Det där är honeri. De är inte frälsta de här. På samma sak killar, de kan utnyttja Guds ord till deras egen vinning. Om det är pastor eller vem än det är, på grund av att de vill ha mera pengar eller de vill slava människor. Min vän, hur kan du veta att en person är en sann kristen på nytt född från ovan eller inte? Genom deras frukter ska ni känna igen dem, sa Herren Jesus. Frukter, vad betyder frukter? En person som tog emot Herren Jesus Kristus och lät sig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Denna människan har fått den heliga ande. Vad betyder det? Heliga anden helgar den personens ande, själ och kropp. Den ger den personen ett nytt liv, en ny tankesätt. Helgelse i hur de talar, hur de beter sig. Det innebär inte att de inte kommer att falla. Men de lever inte i synd. Guds älskade, pånyttfödda söner och döttrar, de lever inte i synd. De lever i helgelse. De lever i Guds kärlek. De lever i sanningen. Det är inte alla som säger Herre, Herre, så Herren Jesus ska komma in till himmelriket. Utan de som underordnar sig Guds ord i Bibeln. Hur kan man underordna sig Guds ord i Bibeln om man inte tar emot Kristus Jesus som Herre och Frälsare? För att varje syndare har en antikristande som står emot Gud och hans ord. För att kunna underordna sig Guds ord och leva i kärleksrelation med Gud. Och vandra här på jorden som främmande. Varför säger jag främmande? För att vårt hem är det eviga. Vi börjar leva för Jesus här och vi fortsätter i evigheten. Sen efter döden när vi tar av vår kropp som ska lägga sig i graven. Vi kommer få ljusets kropp. Där kommer inte vara någon sjukdom. Ingen sorg. Ingen depression. Det är en evig härlighet. Det är därför när du tar emot Herren Jesus Kristus, du kommer leva i helgelse. Du kommer finna dig själv och få din sanna identitet och inser och förstår att Gud på grund av hans kärlek, han skapade dig för att du ska vara i relation med honom. Och när du lämnade honom så kom han och tog en människoform och fullbordade allt på korset för dig och mig. För att han köper dig, han löser dig från din meningslösa liv och från fördärvet och mörkret du lever i och slaveriet du lever i genom hans dyrbara blod som ram på korset. Det är därför det finns ingen annan som har älskat dig eller kommer att kunna älska dig mer än Herren Jesus Kristus. Den tomheten som du bär inombord, dina vänner kan inte fylla den. Inte din familj, ingen pengar, ingen status, ingen annan, inget utseende. Min vän, tänk efter, för ditt liv rinner iväg. Dina år rinner iväg. Och djävulen, han bedrar dig och lurar dig. Han säger till dig, inte nu, lite till. Vänta. Vad ska du vänta på? Varför ska du vänta med att ta emot Guds kärlek och hans nåd och barmhärtighet?
Idag vill jag bara säga till er, ingen religion kan rädda en människa. Ingen tradition. Ingen gärningar som du försöker med. Utan Bibeln säger, var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Och kalla namnet Jesus Kristus och bli frälst. Du behöver Herren Jesus Kristus. Du behöver bli försonad med Gud. Du behöver bli förlåten. Och du behöver bli pånytt för den ny skapelse genom Guds ord och Guds heliga ande. Du kan välja att ta emot Jesus och bli frälst. Men om du fortsätter i dina synder, du ska veta att du kommer brinna och plågas för evigt med Satan. Och du väljer, min vän. Amen. Alltså jag tror på Jesus Kristus, men inte så här exakt allt. Jesus är som mänsklig gestalt. Han kom och fullbordade allt i korset för din mänsklig och världens skull. Han tog dina synder, mina synder och världens skull. Och han spikades på korset för att du ska kunna ha ett evigt tillsammans med honom. Frälsningen är ju att du tar emot Jesus Kristus i ditt hjärta och erkänner och känner att han är Herre över ditt liv. Vad heter du? Mattias. Han har bibliskt namn. Vem? Det är Mattias. Var kommer du ifrån? Chile. Jag är född. Jag tog emot Jesus för lite mer än 12 år sedan. Jag är före detta muslim. Och jag levde lite där. Mitt liv var kaos. Och jag levde i depression. Jag hade ångest och allt det här. Och sen så kom det en tidpunkt där jag ropade ut efter Gud. Och jag sa, Gud, vem är du? Jag vill bara veta vem du är. För att du, jag vet att du existerar. Men vem är du? Jag känner inte, vi har ingen relation med dig. Och jag började liksom ropa ivrigt. Vem är du? Liksom, jag började söka det här. Sen så uppenbarade sig han för mig. Efter typ tre veckor eller så. Och han tog tag i min hand. Han sa, min dotter, jag är, det är vägen och sanningen. Det finns ingen annan utanför mig. Och efter det jag blev helad från allt, från min depression, från ångest, från allt. Jag blev totalt, totalt förändrad. Förstår du? Och jag uppmanar alla att söka det här. För det finns en trygghet i honom. Det finns en garanti i honom. Förstår du? När du har valt honom, när du har tagit in honom i ditt hjärta, det finns en garanti på att du ska hamna någonstans. Så det är bara han som kan ge det. Nu frågar jag till dig, vad är det du söker? Jag vet inte alltså. Så... Vad är meningen och målet i livet för dig? Var glad. Vara glad. Ja, det är fint. Du vet att det är bara han som kan ge en sann trygghet, en sann glädje och kärlek. Så som han fyllde mig in i mitt liv. Och han fyllde alla tomma platser i mitt liv. Vill du ta emot Kristus? Ja. Vill du göra det verkligen? Det är viktigt att han menar det. Du menar att du verkligen, alltså det beslutet ska du ta på riktigt. När du vill öppna ditt hjärta, det är ett beslut. När du har tänkt klart och sen du tänker, jag vill ha honom i mitt liv. Och det är då du gör det genom en bön. Så vill du verkligen göra det? Ja, alltså. Eller vill du läsa igenom lite och kolla? Ja, jag vill läsa. Alltså, okej. Lär mig först. Har du Bibel hemma? Nej, tror inte det. Men skulle du kunna ge honom det som en gåva vi har? Du kan få det här videon. Svensk? Ja. Vi har på spanska också. Jag kan se på ditt språk, jag gör till vendiga. Tack så mycket. Här finns det vittnesbörd också. Ja. Och sen det här är nya testamentet. Men jag uppmanar dig, sök sanningen. Du kan ge honom den här, den har frälsningsbön. Den här också. Den här, den har frälsningsbön. Jag kan bara säga till dig snabbt så här, när Jesus kom in i mitt liv, jag blev fri från självmordstankar, ångest, depression, rädsla, hat, bitterhet, sexuell och moral, drinkeri, rökning, anabola steroider, spelberoende. Jag blev befriad från snus, han förvandlade hela mitt liv. Och jag liksom, innan, jag tar det som kommer. Och det där var jättefarligt, för att den onda andan började drabba mig mer och mer. Och jag visste inte att de fanns på riktigt, jag tänkte okej, det finns onda människor och goda människor, men jag visste inte att det fanns liksom på riktigt. Alltså det här man kunde ta emot Herren Jesus och man blir fylld av Guds heliga ande och blir fri från orena andar, alltså onda andar. Så jag bara uppmuntrar dig att ta vara på det här. Och sen, du behöver inte fatta ett beslut genom prestation. Vill du bli övertygad över det här? Bibeln säger att tron kommer genom att läsa Guds ord. Och det är Bibeln. Och sen så, om du verkligen vill veta om det är Jesus, prata med honom.
så som du snackade med Nesrin, så som jag pratar med dig just nu, säg bara så här, om du är verkligen den du är, att du är en sann levande Gud, och det du gjorde för mig på korset och allt det där, övertyga mig så jag blir övertygad, för att jag vill inte inbilla mig, jag vill tro på riktigt. Och så ska du se vad Herren kommer göra, bro. För han älskar dig. Han älskar dig också. Är du frälst, bror? Ja. Är du frälst? Frälst? Frälst, ja. För korset, vi älskar korset. Det är en symbol av Guds kärlek. Men det är Jesus som kan rädda oss, bror. Han gick till korset för att du genom tron på honom du kan bli frälst, bror. Har du Bibel hemma? Nej. Vill du ha det? Det är gratis också. Du kan få det. Jag kan ta. Ja, det kan jag göra. Men Gud välsigne er verkligen, och tack för att vi fick prata med er. Och så här, glöm inte att Herren Jesus har ett mål för er liv. Ni finns inte bara för att det är en slump. Nej, Gud har skapat er av hans kärlek och han söker gemenskap med er. Herren välsigne er, grabbar. Yeah. I may have scared you. Yeah. Good to see you again. How are you? You remember? Yes, of course. Good memory. After Glen City. Good memory. You good? Yeah, everything fine. God bless you, brother. So he wanted to ask if he can talk to a priest. Yeah? He wants I to talk. I called you before also, but I didn't find any priest. Just come if you want to come on Sunday and talk to them there. You see that big knot? Yeah. You can come there on Sunday and talk to them after the service. I have been there many times, but... No, you can come. I will be there on Sunday and I will let the one of the priests talk to you. What time? I will be there 11. The priest, what time? And you can talk to them after the God service. Uh-huh. 11. No, it will be like 1 o'clock. Like that. Uh-huh, 1 o'clock is a good time. Yeah. Sunday. Yeah. Okay, thank no you. No problem. God bless you. Thank you. Så mina älskade, lägg tummen på det här videoklippen, var med i kanalen om du inte är med, och sprid denna videon och fortsätt att be för oss, fortsätt att låta allt ske i kärlek, fortsätt att uppfyllas av Guds heliga ande, mer av Jesu kärlek, mer av hans nåd och barmhärtighet, mer kunskap, mer relation med vår Gud, mina älskade, och relationen med varandra. Herren gav oss ett bud som är så ofattbart. Och den finns i Johannes 13, 34 och 35. Han sa ett nytt bud jag ger er. Att ni ska älska varandra så som jag har älskat er ska ni älska varandra. Om ni har kärlek till varandra så ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Så som jag har älskat er ska ni älska varandra. Så som vad? Jag har älskat er till döden av korset. Och det är omöjligt att vi kan älska varandra på det här sättet utan Jesu kärlek. Och Jesu kärlek är oändlig, obegränsad, ovillkorlig. Så mina älskade, jag uppmuntrar var och en av er att hämta en ny kärlek. Hämta en ny kraft. Låt er uppfyllas av Guds heliga ande. Stå inte och tänk, jag är uppfylld av den heliga ande. Guds heliga ande är oändlig, obegränsad. Du kan låta dig uppfyllas av Guds heliga ande ännu mer av Guds ord och Guds kärlek. Och tjäna Herren med glädje. Släck inte elden av Guds heliga ande. Utan låt det bara flöda i dig ännu mer och genom dig för de andra. Och be Herren också, mina älskade, om ödmjukhet och mildhet. För Herrens ödmjukhet och mildhet bevarar oss från högmod. Att vi ska bara vara stolta i Herren och hans kors. Halleluja. För det där är gratis gåva. På grund av hans nåd vi är frälsta, mina älskade. Tack vare hans dyrbara blod som rann på korset. Mina älskade, var beredda och var inte rädda. Maranatha, Herren är nära. Halleluja. Och om du fortfarande inte har tagit emot Jesus, det kommer att frälsningsbön. Du kan bli ett Guds barn. Du kan bli en ny skapelse.
tänker inte så här, det är omöjligt. Det är omöjligt för dig och mig. Så. Men allt är möjligt för Jesus. Och du kanske har en självcentrering och tittar på din situation eller vad du har hamnat i. Och du kan inte se dig bort från det här. Både i tankesättet eller hur du känner eller hur du... Och se bara, det känns som att det är omöjligt. Jag vill bara säga till dig, ropa till Herren Jesus och han räddar dig och han frälsar dig. Han älskar dig. Tänk inte hur. Gud vet hur och han är allmakt. Och Jesus älskar dig, halleluja. Må Herren Jesus Kristus bevara er och beskydda er, mina älskade. I Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.